Jag kommer inte göra journal. Okej. Låt mig bara öppna den. Nej, fan, sprutat ut den där. Skakar. Nej, alltså lägg av i det. Ja, den är lyx. Den har sovit i typ 5 år. Den är dekorerad 98, så att den är väl... Jag vågar inte. Nej, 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 nej. Du är fel. Ja. Nej, du är fel. Nej, Ville! Ville, vad gör du? Nej, spruta inte ut. Skumpa! Vi sa ju det. Spring för livet. Ja, langare för fan. Spring för livet. Ska vi sjunga Jag må han leva? Ja, vänta till. Du skapar den där. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva. Ut i hundrade år. Jag vill ska leva. Jag vill ska leva. Jag vill ska leva. Ut i hundrade år. Bra! Ett! Bra! Ett fyrfaldigt lever för Attila! Han lever! Hurra! Hurra!